Hej vänner, välkomna tillbaka. Det här blir ytterligare en video om vår värld. Och en del, jag har skrivit detta tidigare men jag vill säga det igen. En del är inte bekväma. En del människor är inte bekväma med att man inom spirituella kretsar pratar om samhälleliga, sociala, politiska frågor och situationer. Och jag förstår det. Det är ett sätt att hålla det som känns rent och nära och viktigt och högfrekvent separat från det som man upplever som fult och smutsigt och ogreppbart och obehagligt och lågfrekvent. Men mänskligheten har nu kommit så långt i vår utveckling att vi behöver se och förstå och acceptera att alltihopa hänger ihop. Det går inte längre att separera och hålla den lilla klicken för sig och den lilla klicken för sig och bara se det som man känner sig bekväm med och det som känns fint och rent och bra. För att kunna omvandla, alkemisera det mörka i vår värld så behöver vi vara medvetna om det, vi behöver se det och acceptera det, vi behöver inte grotta ner oss in i det, men vi behöver se det och vara medvetna om det och aktivt välja någonting annat. Så vi behöver se att politiken är en stor del av det som vi försöker skapa nu. Av den framtid vi försöker skapa i och med uppstigningen, the golden age, paradismallarna, eller mallen, och new earth och allt vad man kallar det, så är den politiska situationen i världen av högsta betydelse. För det är där det som man skulle kunna med all rätt kalla världarnas krig pågår just nu. Och vet vi inte om det så kan vi inte stötta den ljusa sidan med vår energi. Utan vi behöver se det och förstå det. Så därav att jag gör den här typen av video nu. Den förra var samma sak med vad som är vår värld. Dåtid, nutid och framtid. Och den här kommer att bli samma stil. Och det kommer ytterligare två på det temat. Och de kommer nu därför att detta är en kritisk period just nu. Slutet av oktober, början av november. Inte minst på grund av det politiska val som sker i USA. Så temat för den här videon är då den presidenten vars namn börjar med TRU och slutar med MMP. slutar med MP. Och jag kommer inte att säga, jag hoppas att jag inte kommer att säga hans namn. För det är så censurerat nu och där är så många öron och skript som ligger och kollar av på olika sätt. Jag vet inte alls tekniken bakom det. Men jag vet att man måste vara väldigt försiktig med vad man säger, för annars ryker kontot eller kanalen. Jag har för närvarande inget Facebook-konto alls, trots två försök. Först stängde de ner det ena, sen stängde de ner min reserv också. Och jag vill inte att det ska hända med min YouTube-kanal. Så att jag ska försöka komma ihåg att inte säga T uttalat då, men det är president jag avser. Jag ska försöka också komma ihåg att inte säga det ord som börjar med KAB och slutar med ALEN. Samma betydelse som i ILUM, INATI. Utan jag kommer att kalla det för K, så T och K. Och jag tror inte jag behöver fler förkortningar där, i så fall så kommer de efterhand. Men jag ska verkligen försöka hålla mig till det. Så, jag berättade om grunderna i förra videon. Hur vi har hamnat där vi är och varför det ser ut som det gör. En lite grann fördjupning på det. Och jag har återigen här, det är det jag står och sneglar ner på. Jag ska hålla det lite så här så jag ser bättre. Det som K är ute efter, de då som har det reptilerna och sen så är de här familjerna på olika nivåer. De kallas med gemensamt namn, antingen K eller I, som jag nyss nämnde. K, eller det finns ett annat namn också, DS. Första ordet är engelskans för djup. Ja, det går bara på svenska också. Djup och sen så start efter det.
kallas DS. Men alla de tre beteckningarna syftar till samma organisation, eller organisatoriska enhet som styr världen med onda avsikter. Deras mål är ju då inte vår uppstigning, utan det är det de sist, allra helst vill undvika. Det är det sista de vill ha. Därför att då förlorar de kontrollen över oss. Utan deras mål är, och det här är, detta är, det är väldigt listigt. De vet, de är inte dumma. De är väldigt, väldigt, väldigt smarta. Och det är reptilerna också, som är väldigt, väldigt, väldigt smarta. De är bara inte snälla. Så det är den värsta kombinationen. Oerhörd intelligens med onda avsikter. Så det de konstruerar, och detta sker på alla nivåer i vår värld, det är ofta, eller alltid väldigt nära den ljusa varianten. Men med lite förändringar, de har varit inne och skruvat och ändrat så att det istället blir en mörk agenda. Så det vi går mot nu, femte dimensionen, det är en värld av enighet, enhet, gemenskap, kärlek, förståelse, där vi människor kommer mycket närmare varandra och där vi har ett samförstånd i hur inte bara länder och samhällen och andra regioner styrs, utan hur hela världen styrs. Det kommer finnas en samförståelse mellan människor och att vi vill samma saker och vi agerar på ett likartat sätt därför att vi har den här intuitivt högfrekventa kollektiva medvetande tillsammans, att vi alla är ett. Den bilden har då det som kallas New World Order också, eller har då använt för att skapa det som kallas New World Order, som vid en hastig blick kan tyckas vara samma sak. Ja, men det är ju det här, en regering över hela världen och en stat som styr, och man behöver inte bry sig, utan allting är liksom redan ordnat. Men tittar man lite närmare, så det som i femte dimensionen har sitt ursprung ur kärlek och samförstånd, gemenskap, enighet, och det som på ytan ser likadant ut i K:s version, New World Order, men där har det sitt ursprung ur kontroll, makt, ekonomisk vinning för den enskilda individen. Och ja, det var väl i stort sett de grejerna som ligger till grund. Så att intentionen i de båda olika versionerna är fullständigt så diametralt olika som man bara kan bli. Men till ytan för någon som är oinvigd och inte vet vad det handlar om, så kan det se rätt likartat ut. Så likartat att man tycker, ja, men det spelar väl ingen roll. Det där låter väl bra, att de har kontroll, så behöver inte vi bry oss. Problemet är att den typen av kontroll innebär att man förlorar sin frihet fullständigt. Att man blir en förslavad människa som inte längre har rätt att bestämma ens över sig själv. Och i den organiska, naturliga, högfrekventa versionen så har vi alla 100% fullständig suveränitet, fullständig ansvar och kontroll över oss själva. Vilket inte betyder att vi inte samarbetar och hjälper varandra, men vi har den kontrollen över oss själva. Vi äger vårt eget liv, vår egen individ. Det gör vi inte i den mörka versionen, utan där förlorar vi det. Och den typen av, man kan kalla det en skuggversion, förekommer på så många olika nivåer i vår värld och vårt samhälle nu. Där det finns en genuin, äkta, organisk, högfrekvent version med goda avsikter. Även om inte det kanske alltid blir jättebra, så är det från början goda avsikter. Sen skruvar och fifflar K lite grann med detta, och sen presenterar de, dämpar de detta, tystar ner och lägger våta filtar på så att man inte ska se detta. Och så presenterar de en skuggversion av det här som människor vill ha. Och så ser de flesta tycker att men nu kommer ju det som, ja, men det är jättebra. Det köper vi, det är ju det vi vill ha. Ser jättebra ut. Fast om man läser det finstilta typ, så inser man att okej, men det här känns inte riktigt friskt. Här förlorar jag min
förmåga att säga nej, att tacka nej, att vilja någonting annat, att styra själv. Och vad är detta de gör här? Och vad är det de sprutar in i oss där? Och vad är det de tillsätter maten här? Och varför får man inte längre ta frön från sina egna odlingar? Varför är det bara vissa företag som får sälja fröer? Massa sådana grejer. Så att det som på ytan ser bra ut, under till så inte så kul. Så det är någonting att vara uppmärksam på. Att det räcker inte att kolla liksom bara lite snabbt. Det räcker inte att läsa rubriken. Utan man behöver sätta sig in i vad det handlar om. För 9 gånger av 10, när det är någon form av förändring som ser väldigt bra ut på ytan, så är det en skuggversion av den som vi egentligen vill ha. Och det är precis där vi är nu. Att K vill sjösätta och har redan börjat implementera det som kallas New World Order. Som handlar om att de ska få fullständig total kontroll över hela jorden. Alla regeringar ska lyda under dem och de gör som de vill med oss. Vilket innebär att vi, även om vi till viss del har varit någon form av slavras till dem under många tusentals år, så skulle detta bli en helt ny nivå av det. Och det som nu presenteras som, jag vet inte om ni har lagt märke till, att från och med i våras när C-sjukdomen kom, jag tänker inte säga det heller för att det är också triggård. Från och med i våras så bara någon vecka efter så börjar man höra på nyhetskanaler och läsa i tidningar att överallt så pratas det om the new normal, det nya normala. Jag tänkte, what the, va? Liksom, vi har ju inte ens börjat, det är så tidigt så att vi har ju knappt ens fattat att vi har den här smittan. Och så börjar de prata om nya normala. Var kommer det ifrån? Ja, det är naturligtvis inte en händelse, utan det är då ett begrepp som prånglas ut, därför att det är ett sätt att det kallas neurolingvistisk programmering. Att om man utsätter hjärnan för viss fras eller vissa ord tillräckligt många gånger i olika sammanhang, så vänjer sig hjärnan vid det och tar in det på ett sätt utan att man aktivt bestämmer sig för att detta ska jag tro på, eller detta är någonting bra. Så får man det till många gånger presenterat för sig. Så till slut så säger bara hjärnan att, ja men okej, då är det så. Då är det detta vi håller på med nu. Då är det detta som gäller. Så på det viset kan man alltså få en människa att ändra uppfattning omedvetet. Utan något aktivt ställningstagande. Utan man bara liksom matar in försiktigt och långsamt och återkommande hela tiden. Samma fras. Och till slut så sitter den där och tycker, ja men detta är det nya normalt. Var kom det ifrån? Den tanken har jag aldrig ens tänkt. Och egentligen så tycker jag inte ens det. Men för att göra den reflektionen så måste man vara medveten. Och de flesta människor är inte där än. Utan de bara säger, nej men det är det nya normala. Och vet inte var det kommer ifrån och inser inte att de har blivit indoktrinerade med det. Utan de bara accepterar det. Och det är ett steg i det som kallas NWO, New World Order. Och det är att om K får som de vill, så kommer vi att fortsätta leva våra liv för evigt i någon form av nedstängningssituation. Där vi inte längre får röra oss fritt ute. Där vi alltid kommer att ha mask. Och det är inte, masken är inte för att skydda oss. Man skulle vilja tro att de vill väl. Vill de inte, utan masken är som, där är alltid dolda budskap och dolda meningar och den här typen av indoktrinerings, alltså sublima indoktrineringsmeddelanden i allt som sker. Och masken är en munkavle. Så det är ett sätt att få människor att vara tysta och lyda, tig och lyd. Och det, alla de här intentionerna och alla de här manipulationerna är naturligtvis också energi. Alltså där ligger energi i dem. Så, och den energin, den gör saker med oss och med vår värld, med kollektivet. Så när människor säger att, ja men jag vill ha mask, jag vill använda mask, jag gör det för att jag tror att jag skyddar mig själv och skyddar andra. Så,
Samtidigt så ger man då sin energi, man ger sitt godkännande, sin acceptans mot det som K gör mot oss. Och motsatsen då är att säga nej, jag accepterar inte detta, jag förstår vad ni håller på med, jag accepterar inte det. Och även om man har den inställningen så kan man, om man blir tvingad för att annars får jag inte gå och handla till exempel, så kan man ändå vid sådana tillfällen använda någon form av munskydd. Men göra det med intentionen att det här gör jag inte för att jag går på vad ni säger. Jag gör det enbart för min egen suveränitet, för att jag ska kunna gå och handla när jag vill och vad jag vill. Och det har ingenting med någon form av godkännande eller acceptans att göra. Utan detta är bara en tillfällig grej just nu. Och så fort jag kommer ut så åker den igen. Så att man behöver inte, bara för att man kan tvingas att utföra någon form av manöver i vardagen under svåra omständigheter, så definierar inte det ens eget ställningstagande i den frågan, utan det är intentionen som gör det. Om jag anser mig vara suverän, självständig, opåverkbar, ansvarstagande för mig själv, mitt eget liv, och definitivt säger nej till alla sådana påtryckningar, så har jag det utrymmet att medvetet acceptera vissa förändringar vid vissa tidpunkter utan att för den saken skulle ge min energi till dem, om ni förstår vad jag är ute efter. Så det är intentionen bakom. Om man köper liksom hela konceptet och säger ja, jag vill och sen går med munskydd hela tiden och tycker att det här är det bästa som hänt och alla ska göra det för att det är så vi bryr oss om varandra. Köper man liksom hela resonemanget och eldar på och går in i det, Då har man gett ett godkännande. Då har man sagt att ja, men jag tror på er. Jag står på er sida och jag gör som ni vill för att ni vill mitt bästa. Och då är man i den situationen lite förlorad till K. Men gör man det med suveränitet och med medvetenhet och den intentionen att nej, det här köper inte jag egentligen. Jag ska gå in och handla nu. De tvingar mig. Okej, tillfälligt. Jag tar på den, men jag accepterar det egentligen inte. Så den typen av förändringar är vad de vill ha, och de vill att de ska vara permanenta. Och det för dem som de vill, så kommer det fler förändringar på det temat. Och allting mynnar ut i att vi ska bli mer och mer lätta att kontrollera. Vi ska ha mindre och mindre utrymme att följa vår egen intuition, vår egen vilja, våra egna önskemål. Och vi ska bli mer och mer förslavade mentalt, så att vi inte längre ifrågasätter, att vi inte tänker själv, utan att vi bara accepterar, att vi bara följer det som någon auktoritet ovanför oss säger, och så litar vi blind på det och så bara gör vi så. Så att deras dröm i något avseende är att vi i stort sett bara går till jobbet, sen hem igen, och sen gör vi inte mer. Vi umgås inte, vi har inga fritidsintressen, vi gör ingenting sånt, utan vi är bara arbetsmänniskor, små arbetsmyror. För på det viset så blir vi så nedtryckta och så desillusionerade, och risken att vi ska börja tänka själv eller få för oss någonting eller börja prata ihop oss och komma på saker minskar ju mindre vi umgås med varandra. Och vår livskraft minskar också ju mindre vi umgås med varandra, ju mindre ute i naturen, ju mindre utbyte vi har av varandra. Därför att vi blir isolerade, och vi är isolerade från varandra men också från vår själ. Och det gör oss mer och mer sårbara. Så det är dit de vill ha oss. Och det gör de för övrigt även med andra medel, som till exempel fluor, som kalkar igen tallkottkörteln och gör att vi tappar kontakten ännu mer med vår egen intuition och vårt eget högre jag. Så att man gör klokt att undvika alla former av fluorprodukter. För egen del så slutade jag med fluortandkräm för 10,5 år sedan. Har inte haft ett hål sedan dess. Så att det handlar mindre om vad man borstar med och mer om att man ser till att återmineralisera både tänder och skelett ordentligt. Så det är näringen helt enkelt som ska till. De gör det också genom det som börjar med VAC och slutar med CIN. Där stoppar de i
Det var VACCIN var från början tänkt som en god idé i all välmening. Sedan dess så har det återigen tagits fram en skuggversion som innehåller massa förfärliga ämnen, gifter, även mänskliga mänsklig vävnad, vävnad från cancerceller. Nu, det som kommer nu härnäst om NVO och K får som de vill, så är det ett mikrochip som alla ska ha i sig, så att de kan inte bara liksom övervaka oss utan verkligen kontrollera oss. Och om man då inte på sikt inte gör som man blir tillsagd, så kan man då via chipet styra så att den människan får inte längre resa någonstans, den människan får inte längre köpa mat, den människan får inte längre eller får reducerad lön på sitt arbete, eller den människan ska ha extra läkemedel eller V eller någonting annat för att göra den ännu mer foglig och ännu mer lättstyrd. Så det är en version av Orwells 1984, fast värre skulle jag säga. Och det är deras plan. Och det gick rätt bra. Mycket därför att de sedan många år har lyckats, infiltrera de amerikanska partierna. Och framförallt det demokratiska partiet. USA är en så stor nation och en så dominerande nation över hela jorden, att den som innehar presidentskapet i USA har i praktiken mer makt än någon annan över hela planeten. Bortsett från då naturligtvis K och deras kompisar. Så på ett ganska tidigt stadium så insåg ju K detta och tyckte att den posten ska vi ha, för då är det liksom done deal. Då kontrollerar vi allt vi behöver kontrollera. Så jag kan inte säga precis när de tog den posten, men jag skulle någonstans uppskattningsvis mitten eller början, första halvan av förra århundradet. Sen kom Kennedy och han köpte inte det där, utan han försökte få ut sanningen och försökte avslöja vissa saker. Vi vet hur det gick med honom. Han blev skjuten i Dallas och det var en ren avrättning. Och sen efter det, sen har det i stort sett bara varit kandidater som är köpta av, eller som styrda av K. På något sätt styrda av, direkt eller indirekt. Eller mutade eller skrämda till. För de kan ju göra som vi säger, eller så dör hela din familj. Det är ju inget problem. Ett människoliv för dem är ingenting, verkligen ingenting. Det är mindre värt än en myra för de flesta människor. Så de har infiltrerat politiken och de har framförallt infiltrerat demokratiska partiet i USA. De högre delarna då, nere på fotfolksnivå så tror jag inte alls att det är så, utan det är på regeringsnivå. Eller senatornivå som hos dem då. Det finns K-medlemmar även i republikanerna, men inte så många som det gör i demokraterna. Och de senaste åren så har detta blivit tydligare och tydligare. Därför redan Obama var helt på det här NVO-tåget. Och han startade krig på krig på krig, vilket är ju för att dra in pengar till dem, som vi pratade om förra videon. Det spelar ingen roll vem som vinner eller förlorar i krigen, bara det krigas för att det genererar pengar via krigsindustrin. Och det är det de behöver till sin verksamhet, alltså K. Och sen var ju då planen att de hade planerat att de skulle få 16 år nu innan uppstigningen. 8 år med Obama och sen 8 år med Hillary. Och sen så skulle New World Order vara helt implementerad. Och de skulle fullständigt kunna, inte för all framtid sabba uppstigningen till femte dimensionen, men senare lägga den väsentligt genom att förslava mänskligheten. Och där var naturligtvis, går vi bakåt lite till, så var det någonstans på 80-talet, så var det en brytpunkt. Att hade de haft tillräckligt mycket inflytande redan där, så hade de kunnat förhindra uppstigningen. Jag tror den brytpunkten låg någonstans kring 1987.
Men de hann inte med det. De lyckades inte komma tillräckligt långt. Utan vi i mänskligheten och Gaia tillsammans, vi lyckades höja våra frekvenser över den magiska punkten. Så att någonstans kring 1987 så började, eller så var det liksom, då stod det skrivet i stjärnorna typ att mänskligheten kommer att stiga upp i femte dimensionen. Gaia kommer att stiga upp i femte dimensionen. Frågan är inte längre om, frågan är bara när. Och i bästa fall så är det 2020. Så de planerade då 8 år innan 2020. 4, eller 16 år. 8 år med Obama, 8 år med Hillary. Och sen så skulle då allting vara på plats. Och NVO skulle vara implementerat och de skulle ha fullständig makt och kontroll för lång, lång, lång tid framöver innan vi kunde brytas loss och komma upp i femte. Och vi vet hur det gick 2016. Och det är också en grej att man får inte låta sig luras av vem som verkar trevligast, vem som är mest diplomatisk, vem som är mest socialt gångbar, vem som säger alla de rätta sakerna. För guess what? Vilken typ av personlighet är vid första anblicken och bara korta möten, korta interaktioner, de mest fascinerande, sympatiska och trevliga människor? Jo, det är narcissisterna, psykopaterna, de som manipulerar. Därför det finns inga som är så bra på att få människor att känna det de vill de ska känna som de som är mesta manipulatörer. Och Obama ser de flesta människor som en oerhört trevlig person. Hillary, samma sak. Det har väl i sig förändrats de senare åren, för nu börjar hennes andra sidor komma fram. Men i valet 2016, och det stod mellan T och Hillary, så var det för de flesta människor alldeles självklart att hon är mycket bättre. Mycket, mycket, mycket bättre. Av tusen anledningar. Och han, den där T, han är så otrevlig, han är så bufflig och han säger så konstiga saker och så vidare. Det människor då inte visste var att Hillary var fostrad in i K sedan barnsben. Obama var rekryterad sedan väldigt ung ålder, han också, och fostrad och upplärd in i detta. Så att de var djupaste, djupaste K. Och fanns på dessa positioner just för att instifta NVO. Och den som kom in som en frisk fläkt från ingenstans var ju T. Ingen politisk bakgrund. Så mycket pengar att han inte kan köpas av någon. En personlighet som gör att han inte tar någon form av skit från någon människa i någon situation. Vilket de många uppfattar som väldigt osympatiskt. Men det är en kvalitet som är alldeles nödvändig i den ormgrop han skulle ge sig in i. Alltså verkligen värsta typen av näste. För han accepterade då att ta det här jobbet. Han valde inte det. Han blev rekryterad. Det är väl i och för sig, om jag förstår det rätt, så är det 20-30 år sedan han blev rekryterad. Och från början så sa han tvärnej. Men de visade en massa filmer för honom om vad som pågår. Om bland annat sex trafficking och pedofilin och de satanistiska ritualerna. Och hur illa miljontals människor och framförallt barn far varje år i vår värld på grund av dessa ritualer och denna sex trafficking och denna pedofili som K ägnar sig åt, som de som är en nödvändighet för deras alltså de har byggt upp sin existens på det, kring det. Och till slut så sa han ja, jag gör det. Och sen följde en planeringstid på 20-30 år innan dagen kom då när han skulle ställa upp i presidentvalet. Och förutsättningarna var ju på ett sätt dåliga, men på ett annat sätt var de väldigt bra, därför att medan Hillary hade K bakom sig, som var väldigt väl etablerat, inte bara i USA vid den tidpunkten utan i hela världen, så hade T militären, en väldigt kompetent grupp av människor inom underrättelsetjänsten och mängder med högdimensionella ljusvarelser från andra dimensioner
i sin allians. Och vi pratar galaktiker, högfrekventa galaktiker, vi pratar uppstigna mästare, vi pratar ärkeänglar och många, många fler som har ett intresse i jorden, i oss, i mänskligheten. Det är våra guider, det är våra galaktiska familjer. De vill inte att vi blir slavras åt en reptilkår, utan de vill att vi stiger upp till femte dimensionen. Och T är då den som står i första ledet för den delegation som gör detta på jorden. Och sen så finns det då som sagt mängder med individer i högre dimensioner som jobbar från det hållet och hjälper till. Så att det pågår en strid här på marknivå i 3D. Och det pågår strider på, i högre dimensioner mellan reptiler, galaktiker och ärkeänglar. Uppstigna mästare kontinuerligt och har så gjort de senaste 4 åren. Och nu är det är nu det händer, kan man säga, för det är på tisdag det händer. Så vad vi har är en man som inte alls hade behövt göra detta. Han var fruktansvärt framgångsrik redan tidigare. Men som har en väldigt, väldigt stor kärlek till sitt land och till sitt folk och till mänskligheten i stort. Han är en people person. Och även om han kan uppfattas som bufflig och som osmidig, så ska man också vara medveten om att han är oerhört intelligent. Annars hade det inte varit möjligt att spela det femdimensionella schack som han nu har gjort i 4 år, där han säger en sak till pressen, för pressen går ju i ledband, de är helt störda, så pressen släpper inte ut någonting, alltså mainstream media släpper inte ut någonting som talar mot K och som talar för T. Utan allting ska förvrängas och allting ska låta så hemskt som möjligt. Så att man fortfarande tror att i detta fallet då hans opponent B, att det är han som är the good guy. Så han säger en sak till dem och sen så vet han vad som händer bakom ridån. Och sen så säger han vissa saker på Twitter för att få folket att förstå att vi måste vara delaktiga i detta. Det är vår energi, våra intentioner, vårt medvetande, vår förståelse för vad som egentligen händer. Det är det som är den drivande kraften i förändringen. För han kan inte göra detta själv. De högre individerna i de högre frekvenserna kan inte göra detta åt oss. Utan det måste vara vi som gör det. Och T kan gå före och visa vägen. Och komma med uppmuntrande hejarop och viss information via till exempel Twitter. Men han kan inte säga för mycket, för då fördärvar han deras operationer. För de måste vara hemliga, för annars så vet K om det, så kan de kontra och så vet de, kan de förbereda sig och så kan de då tillintetgöra det som var tänkt skulle hända. Så att det är ett spel på så många olika nivåer. Och är man medveten om detta och lyssnar till saker som T säger och skriver på Twitter och på andra sätt förmedlar, och börja titta efter underliggande budskap, efter konstiga formuleringar, efter konstiga ordval, efter felskrivningar, så är det nästan allt han säger, allt han skriver är en form av dold kommunikation som kan dechiffreras för att få ut information för oss då som är medvetna och vet vad som händer, för att vi ska känna att det verkligen händer. Att vi inte lämnar det till vårt öde, utan de jobbar på allt vad de kan och vi behöver göra detta. Vi behöver sprida sanningen ännu mer. Vi behöver hjälpa människor att vakna och se vad som egentligen händer. Vi behöver fokusera vår energi och vår intention och våra förväntningar på det positiva. Så att under de här åren så har det hela tiden, allting har skett på flera olika nivåer. Och ser man bara den nivå som presenteras i mainstream media, så tror man att T är en helt vansinnig idiot som gör mängder med konstiga saker som ingen förstår. Men
letar man själv information och söker från opåverkade källor som inte är kostyrda, så förstår man rätt så snabbt att det händer väldigt mycket saker bakom ridån. Och som ett exempel, jag skrev det tidigare under i communityn, men jag vill nämna det igen. Som ett exempel på konstiga saker. Så den här muren, som, eller the wall, som byggs mot Mexiko och som då enligt mainstream media är för att T är rasist och hatar mexikaner och hatar alla utlänningar och vill white supremacy och vill liksom bara ha ut människor som han tycker hemskt illa om. Det är den versionen man får genom media. I själva verket så är det så att från Mexiko över den mexikanska gränsen olagligt då i både i tunnlar och i hemlighet över gränsen där det inte märks så mycket, så har det under många, många, många år skyfflats enorma mängder narkotika som ställer till stora, stora problem i USA. Och som de som säljer det tjänar enorma pengar på. Och kanske ännu värre, väldigt mycket stulna barn som används för sex trafficking, för pedofili och för satanistiska ritualer. Där barnen dör under väldigt, väldigt grymma omständigheter. Så anledningen till den muren mot Mexiko har ingenting med främlingsfientlighet att göra. Han är inte överhuvudtaget rasistisk i någon cell, vågar jag påstå. Utan det är ett sätt att få stopp på detta, att sätta stopp för de handelslederna som har funnits där i många år. Och göra det omöjligt att fortsätta med handel med barn och narkotika. Därför att det är helt plötsligt en mur i vägen. Mexikaner som vill komma in i USA är välkomna att göra det under lagliga omständigheter. Där finns inget stopp. Men muren och sprängningen av tunnlarna under är avsett att stoppa den illegala handeln med narkotika och barn. Men det får man inte veta i mainstream media. För det hade ju låtit bra. Och det vill man ju inte att det ska göra. Utan han ska framstå som en tyrannisk idiot. Vilket media har lyckats väldigt, väldigt bra med. Men nu behöver människor börja vakna från den bilden. För att den har ingenting med sanningen att göra. Utan det är en indoktrinering för att vi ska fortsätta att låta oss ledas av K. Vi ska se här. Ja, den alliansen med T och militären och den här gruppen som just det, där den intelligens underrättelsetjänstgruppen, militära underrättelsetjänstgruppen som också är väldigt, väldigt delaktig i detta, går under en speciell bokstav som ser ut så. Som ett O med en liten mask. Och den är alltså helt seriös. Den kallas konspirationsteori. Det är det inte. Allting, det är också ordet konspirationsteori, uppfanns på var det 60-talet när man skulle försöka dölja avrättningen av eller mordet på Kennedy. För att folk skulle sluta leta så uppfann man ett ord som gjorde att ett nedvärderande ord som gjorde att människor kände sig obekväma och inte ville klassas som någonting sånt lite dumt och fånigt och nedvärderande. Så då uppfann man begreppet konspirationsteoretiker. Och det är helt enkelt ett tillverkat ord för att dölja sanningen och för människor att vilja sluta leta. Så den oet med lilla masken, det är alltså helt på riktigt. Och det är också ett sätt att få ut information till den stora massan människor via andra vägar än de som är korrupta. Och T tillsammans med oet med masken och militären, delar av militären, inte hela militären men delar av militären, och de högfrekventa galaktikerna, ljusvarelserna, änglarna, uppstigna mästarna, alltihopa. De kallas
de vita hattarna, eller white hats, eller jordalliansen. Och när man säger det så avser man då alla de här som jobbar för mänsklighetens uppstigning mot K och company. Och hur ser då detta, vad händer nu då när T vinner valet? För det kommer han att göra. Det kommer kanske inte att se ut så först, för att de K jobbar hjärnet för att försöka... de har vid det här laget har de insett att de kommer inte att vinna fair play. Men de jobbar hjärnet för att få det att se ut som om de vinner. Och det, då är alla medel tillåtna enligt dem. Det finns ingenting som heter att så gör man inte. Utan bara det ser ut som att de vinner. Och det kan se ut så några veckor, men förr eller senare så kommer det bli klart att T kommer att sitta kvar. Och det som händer då är att han kommer att fortsätta att rensa. Därifrån kommer också ordet med att rensa upp i the swamp. Och det kommer att komma fram mer, för nu sitter han, liksom, har han 4 år till, så nu kan han börja berätta mer utan att riskera att människor ska säga va? Nej, men det där kan ju inte stämma, nej, men honom lyssnar vi inte på. För nu har han tid på sig att faktiskt föra fram sanningen. Så vi kommer redan från slutet av november förmodligen, så kommer vi att få börja höra mer sanningar. Och då är det de svåra, obekväma sanningarna som kommer att komma fram. Och för en del så kommer det vara en lättnad, för många andra så kommer det vara fullständigt förfärligt. För att man har inte alls förstått att det är något sånt som händer i vår värld. Och sen kommer detta att fortgå. Det är människor som ställs till svars för de har gjort. Saker som ska börja förändras i vårt samhälle, både i USA och i världen. Regeringar av hela världen ska med på det nya tåget, och det kommer att initieras från USA. Vi kommer också så småningom att börja få hjälp från galaktikerna. Men på sikt så är det inte så att det kommer att finnas ett presidentskap i USA eller någon annanstans så som det ser ut idag. Utan alla typer av regeringar i alla länder och över världen gemensamt kommer att bli i form av någon sorts runda bords versioner. Där det finns inte en som är den beslutande, utan man mer fattar beslut tillsammans. Människor som har rätt förutsättningar fattar beslut tillsammans för resten av människorna. Så även presidentskapet i USA kommer att förändras mot den typen av ledarskap. Och redan nu har jag hört då från olika kanaler som jobbar med T och med hela administrationen, att redan nu så bedrivs jobbet i en form av runda bords resonemang. Så där, det är inte det som media också vill få fram, att det är en despotisk tyrann. Det är raka motsatsen. Det har nu aldrig varit så välförankrade och så gemensamma beslut som det är nu. Och det är precis, alltså det första steget mot den nya formen av styre som vi kommer att ha i hela världen. Så den mannen som förmodligen är den mest hatade i hela världen nu förtjänar inte bara all vår respekt, utan också all vår kärlek och allt vårt ljus och vår positiva energi inför det han står för nu. Jag vill också säga att mordförsöken har varit åtskilliga, men han har väldigt bra beskydd, både 3D-beskydd och högre dimensionellt beskydd. Så att än så länge har de inte lyckats, och de kommer inte att lyckas heller. Allting pekar på att de inte kommer att lyckas. Och längre fram i vår historia, jag vågar inte säga hur många år det kommer att ta, men när historieskrivningen skrivs om denna tiden, så kommer han att vara, T kommer att vara förmodligen den största, en av de största hjältarna i mänsklighetens historia. Och det kommer att ta tid för många att smälta, men vi har tid på oss att komma dit, och det är mycket som kommer att komma fram under tiden som kommer att öka förståelsen för vad det är egentligen som har hänt. Men säkert är det så att alla inte kommer att kunna acceptera det.
Och då får det vara så. Man får nya försök. Nya liv och nya försök kommer hela tiden. Så att det är aldrig någonting som är helt slutgiltigt. När det gäller sådana saker. Så. Det var nog det. Så jag hoppas att detta var till hjälp. Och sen så hörs vi igen snart. Ha det så bra. Hej.